välkomna till en ny video här på min kanal. Jag är sjuk, eller jag är friskare, är jag. Men jag har varit sjuk hela veckan. Och inte nog med det så har jag en inflammation i min axel som gör att jag typ inte kan sova om nätterna. Jag har så ont och har lidit typ hela den här veckan. Och det var nästan liksom på den mån att jag inte hade tänkt att filma någon video. Jag lägger ut videos nästan varje söndag typ nu, på ett ungefär. Och det var så här, bara fan, ska jag typ låta det... Jag vet, om jag inte filmar idag så hinner inte jag göra någon video. Och sen bara, nej men alltså, jag kände mig ganska pigg idag. Till skillnad från de andra dagarna. Så jag bara, nej men alltså, vi kör. Det här är lite spontant. Jag la ut på story nu för typ kanske 10 minuter sedan. Och frågade er om datum. För att det är nämligen så här att jag tänker att vi ska kolla i min kamerarulle. Och ni får välja vilket datum ni vill se ifrån. Så att jag kommer bara ta ett datum. Jag ska lova att inte fuska. Om det inte är så att det är någonting som alltså, jag inte kan lägga ut. Fattar ni? Men då kanske jag kan censurera eller någonting. Vi får se. Så att ni har skrivit alltså datum. Så jag har ändå hunnit få en del. Och jag måste verkligen börja filma nu för att jag och Johanna ska på bio sen. Så att här har vi min Starbucks Halloween-mugg. Älskar den här. Nu är det inte Halloween längre. Men den är fin. Det känns som att det var något annat jag typ ville säga till er. I don't know. Vi kör. Ja, men förlåt jag är, om jag är lite snorig och hostig i den här videon i alla fall. I'm sorry. Men okej, okay, vi kör. Okej, okay, oj, då, gud, shit, jag får jättemånga här nu. Okej, okay, men vi börjar med den första, allra första jag fick. Och det är 6/10/2020. Okej, okay, vad sa vi? 6/10/2020. 2020 var inget bra år. Fan, det här börjar inte bra. Fast 10:e, det är väl oktober, va? Ja, då kanske det var hade lugnat sig. Well, okej. Okay. Ha, 10:e, oj oj oj, okej. Nej, inte 10:e, nu är jag inne på november här för fan. Oh my god, shit, jag hittade precis en bild som var den 8 oktober. Tur att det inte var det datumet. Fan, 9 oktober var också lite kul. Har jag ingenting från 10 oktober? Det har vi, men det här var inte jättekul. Det här var lite roligare dock. She say she wanna dance, but she don't know how to... Det var någon TikTok jag gjorde. Ja, det var typ inte jätteroligt. Har du fisit nu, Millie? Okej, vi går vidare. Här har vi någon 2019 november. 23 november 2019. 22 november. Helvete. Fan, alltså ni skriver jättedåliga datum. Det fanns, jag har ingenting den 23 november. Så att, men jag har 22 november och 24 november. Men 23 november var roligast. Nej, 22 november menar jag var roligast. Så att vi tar det bara. Har jag lagt ut den här innan? Det känns som att jag har lagt ut det här innan. Men okej, det här är ganska kul. Oh my fucking god. Okej, jag lägger screenshots så att ni ser. Och sen jag får typ censurera lite här. Men här har vi. Då har jag skrivit till en tjej. Alltså när jag, oh my god. Alltså, ah, hjälp. Hej, jag skulle verkligen uppskatta om du aldrig mer hör av dig till min pojkvän. Ha en bra dag. Puss. Gör dig själv en tjänst och hitta en egen kille. Fattar inte varför du är så jävla obsessed med min. Fattar inte varför du igga mig. Vart är din girl power? När jag var 16 år träffade jag en kille som hade tjej. Redan då fattade jag tillräckligt för att hålla undan. Obviously not. Du är 29 år, väx upp. Han kallar dig hor och smutsigt. En kille som bryr dig om sig istället. För din egna skull, tack. Och herregud. Wow. Vad dryg. Eller fast ja, i och för sig hon låg med min kille. Så att det var väl ganska bra skrivet av mig ändå, måste jag väl säga. 5 februari 2023. 5 februari. Oh my god, vad jag får sitta och scrolla. Jag har fan mycket. 5 februari så är det. Okej, okay, ja, det här får jag ju. Jag får ju liksom typ alltså blurra liksom. Detta är från en screenshot ifrån min OnlyFans. Och anledningen till att jag tog den här screenshoten var det översta meddelandet. Och jag kan, om jag blurrar namn så kan jag lägga in liksom vad som stod. För att då är det liksom, då är det någon som skickat upps fel, råkade skicka på min kuk. Alltså att han har råkat skicka en dickpic till mig. Ja, jag tyckte det var lite roligt liksom, för att man kan ju ta bort meddelandet. Så att råkade upps liksom. Ja, ni fattar. Mm. Ja, men det var lite kul. Yes, okej. Okay. Här är det något som har skrivit den 9 oktober 2020. Och nej, oj, varför säger jag sitter här och säger yes för det här är, men jag tyckte det var lite roligt eftersom att vi, det var den innan skrev inte. Ja, den. Ja, men nej, men alltså det här är typ inte liksom jättekul egentligen, men det här är bara typ en, detta är en bild på min bil, detta är en bild på min bil efter att mitt ex hade sparkat på den. När jag kom på honom att han var otrogen och då körde jag ifrån honom med bilen och då ville han ville prata men jag körde ifrån och då sparkade han på min bil för att han tyckte att jag var dum huvudet som inte ville typ prata med honom. Ja. Så ja, vi går vidare. Oj, shit, 10 maj 2014, alltså jag har inte så gamla grejer. Midsommar 2020.
Det här var ett en hemsk midsommar. Men here we go. Midsommar är i juni. Va? Eller är det juni? Jag tror den är juni, eller? Okej, jag har säkert typ raderat allting från midsommar 2020. Då var jag i Båsta. Här är, jag vet dock inte om det här är dagen. Jo, jag tror att det här, antingen är detta midsommar eller så är det dagen innan midsommar. 19 juni. Midsommar, jag har för mig att midsommar är typ den 24. Men här är i alla fall från när jag firade midsommar. Den 19 juni 2020 står det. På Daiquiris. Drinkar, de var jättegoda, minns jag. Vi går vidare. 2022-09-03. Det blir ju 2022, vilken, 3 september va? Vilket datum var det? 2022. Okej, 3 september. 3 september, har jag ingenting den 3 september? Ja, jo det hade jag. Oj. Ja, det här får ni inte se. Ja, jag lägger den censurerad då. Bara. Ja, yeah, det var en OnlyFans-bild på mig. Så. Mm. Ska vi köra, här har vi 2023-01-28. Alltså den 28 januari 2023. Alltså jag har gärna som en guldfisk. Okej, 28 januari. Oh my god. Här är på mig och Evelyn. Jag lägger in bilden där. Och sen har vi videos tror jag också. Nej, det där var en annan dag. Men vi vill hålla ut och festa den dagen. Kul. Vi går vidare. 11 februari 2021. Okej, vad gjorde vi då? Ah, vad fin. Wow. Okej, gud, jag tyckte det här var skitkul. Okej, 11 februari 2021, då var jag i Tulum. Och här är en bild från när jag dricker rödvin vid något. Vi var på ett hemma hos någon kille, typ, som hade en fin altan, eller vet du det? Uteplats, typ. Som ni ser här, det var soffor och grejer i bakgrunden. Det var jätte... Det var trevligt, var det. Man pratade engelska. Jag var där med min tjejkompis. Och jag har ett minne av att jag tyckte att det var... Jag blev typ så ganska, inte så överdrivet full, men jag minns typ att jag har ett minne av att kan vi typ åka hem snart, för att jag orkar inte vara kvar här, för att han pratade med mig och jag pallade inte prata engelska typ. Ja, något sånt. Ja, kul! Det är kul om vi hittar grejer som man ändå kan typ säga ha lite story bakom liksom, och inte bara visa typ bilder. Men okej, vi går vidare. 20 januari 2018. Det är mycket januari här eller? Oj, jag har typ knappt såna bilder. Vad sa du? 20... Jag glömmer bort på en gång. 20 januari 2018. Okej. Okay. Jag har... 20... Jag har bara från... Här är en video jag sparat. Den här var lite kul faktiskt. Det här är den närmaste dag. 6 januari 2018 har jag. Videon. Jag lägger in den här. Den var... kul. Jag vet inte. Jag kommer ihåg att jag har sparat den här för att jag tyckte att den var jätterolig. Men jag har kollat på den så många gånger nu att jag tycker liksom... Nu är den inte rolig längre såklart. Typ. Så nu kan jag typ ta bort den, fast nu vill jag typ inte ta bort den bara för att... alltså jag vet inte hur många människor jag har skickat den till och typ visat den här för. Den ligger liksom... Jag har liksom hjärtat den, så den ligger bland mina favoriter i kamerorullen för att jag tyckte att den var så rolig. Ja. Vi går vidare. 13 januari 2020. Men gud vad mycket... förlåt. Det blir mycket januari här typ, men... ja, ja. Det var många som skrev typ januari. Var det 19 januari 2020? Nej, 13 januari var det för fan. Och gud, här är en bild på min... eller en video på mig och min... min gamla katt Myran. Eller jag fick... vet du, tog hand om Myran. Det var Sannas katt. Jag tror att de hade hittat den typ så här vid stallet. Typ hemlös. Och så hade Sanna den ett tag. Men den trivdes inte tillsammans med hennes andra katter. Och då tog jag över katten. Och sen... men hon var väldigt, väldigt aggressiv. Inte mot mig, dock hon tyckte om mig, men typ mot min pojkvän då. Attackerade hon några gånger och pissade på hans grejer och sånt där. Så att sen då Sanna tog tillbaka katter, för att då hade hon lämnat hennes andra katter till någon annan tror jag. Jag kommer inte ihåg, men i alla fall Myran, alltså så gullig. Oh, och rätt åt mitt ex alltså. 21.04.06, okej. Okay. Eller 6 april då, 6 april 2021. Hallå, 6 april 2021. Okej, här har jag... Nej men gud vad tråkigt ju. Ja, här har jag gjort fransarna. Fransförlängning. Så den bytt mitt öga. Vad kul. Då har vi... Alltså vi måste ju ha någonting som är lite kul ju för fan. Kom igen då. 23.03.20. Ha? Om jag fan galma... vet du, jag blir helt mindfakt. 23 mars 2020. Yeah, motherfuckers. Okej. Okej, här är en TikTok.
Ah, okej, det här var lite kul faktiskt. Jag lägger in TikToken här. Ja, den var faktiskt lite rolig. Ja, men den var kul. Jag tyckte den var jätterolig. Men det som är ännu mer kul är ju att den här videon... Min ex som hade typ spionkamera. Jag tror typ att jag har sagt det här innan i alla fall. Men typ jag brukade ställa min telefon där och typ filma TikToks. Där videos och såna grejer. Och det här var... Och jag gör ju då såna här pinsamma saker ibland. Och hans kamera var precis där. Alltså han hade en sån här spionkamera. Så han stod precis typ framför... Alltså där jag har min telefon typ bredvid. Så att han, om han kollade på mig så ser han mig liksom stå, låna hans kläder. Vilket jag ofta gjorde, jag tog på hans kepsar och grejer. Och han har en handduk på huvudet. För att jag föreställer Gud, jag vet inte varför Gud har en handduk på huvudet. Men ja, alltså ni kan ju bara tänka vad han måste tänka typ såhär. Han har de här kamerorna för typ att se om jag tar hem någon kille eller någonting. Du vet, bara för att spionera på mig. Och så ser han mig göra det här. Ja. Okej, vi går vidare. 5 juni 2023. Okej. Det måste ju vara ganska nyligen ju. 5 juni. Okej, här har vi en... Det här är dock inte ifrån 5 juni. Men jag har antar typ att jag har redigerat den här bilden eller någonting 5 juni. Så att, ja men det var en bild också typ till min OnlyFans som jag kan lägga in den. Alltså det spelar ingen roll. Den var ju liksom ingenting sådär märkvärdigt så. Så ja, vi går vidare. 20.08.23. Vad blir det? Alltså jag är helt... 20 augusti 2023. 20 augusti. Okej. Vad har vi ingenting kul här då? Jo, det har vi ju. Oh my god. Oops. liksom. Nej men wow. Okej, här har vi min och Evelyns omslagsbild till våran podd. Jag tror typ att jag gjorde den här bilden då. Eller någonting. Eller typ har sparat den här för att... Här 2020. Nej. 20 augusti 2023 har vi den här bilden idag. Så att har ni inte lyssnat på vår podd, gå in och lyssna på den. Det finns där poddar finns. Kan du relatera heter den. Jättegul. 1 december. Här står det typ inget exakt datum. Men vi tar bara senaste 1 december. Då. Okej, jag har ingen bild den 21 december. Nej, 1 december. Men vi kan ta en... Bara den här, för det här 3 december var nästa datumet jag hade. Och det här är på mig när jag skulle köra... vet du det? Paintball, vad heter det? Paintball. Ja, jag tror det. Och ja, ni ser ju vad snygg man var. Mm. Det var kul. Det var jätteroligt. Alltså jag tyckte det var skitjobbigt. Jag gick och satte mig sen i min bil och ville inte vara med mer för att jag tyckte det var så läskigt när folk sköt på mig. Vi går vidare. Julafton 2021. Julafton 2021. Vart har vi då? Då har vi Johanna som har gjort mina naglar. Oj, jättefina. Och det här var typ ett av mina favoritnaglar jag någonsin haft. Och jag vill typ ha såna här igen. Jättefina. Så att hon gjorde naglar åt mig då. På julafton 2021. Vi går vidare. 11.11. Vi tar senaste 11 november då. Vilket blir 11 november 2022. Oj då, det här får ni inte se. Okej, oj då, det här går inte. Det här går faktiskt inte. Shit. Pomfrit. Okej, 14 januari 2023. Oh my god, det här är skitkul. Okej, den här är lite kul. Jag är jätteledsen för att jag har beställt islatte från Espresso House när jag bodde på Östermalm. Och tänkte att jag skulle beställa en och jag beställde 2 liksom för att det är typ inte värt att beställa liksom för en så låg summa. Så därför beställde jag 2 för att det liksom skulle gå upp i typ minsta order summan man måste beställa för. Och då tänkte jag att jag skulle ställa in den andra i kylen. Och så kommer de och så har jag fått dem i pappersmuggar. Och sen har de typ glömt lägga i smak också på dem. Så då är jag jätteupprörd över liksom att jag typ inte kan, den läcker för den är pappersmugg eller den kan liksom, jag kan inte ställa in den i kylan. Och sen då att det inte var någon smak i den, så jag är jätteledsen över det. Men jag slänger i videon här. Jag beställde 2 stycken islatte med smak från Espresso House. 2 stycken, jag får fel muggar, de här mindre än de vanliga tror jag. Och så har de dessutom glömt lägga till smak, så båda 2 smakar ingenting. Alltså jag blir så jävla irriterad. Jag vill ju inte ha en vanlig islatte. Jag kan göra vanlig islatte hemma. Jag beställde ju för att jag ville ha med smak. Alltså jag blir så jävla arg. Jag betalade nästan 200 kronor för de här. Alltså jag hatar allt.
Och videon är inte från alltså nu 2023 utan här är från typ 2021 tror jag. Men jag hade den liksom den låg, jag måste typ ha skärminspelat den eller någonting tror jag, för att den låg liksom nu senare. Ja, ja. Alltså jag kan inte filma mer nu. Videon är alldeles för lång, så att vi kör en sista. Snälla låt det här vara någonting kul nu. Om det här blir något kul så byter jag datum. Vi tar 11 juli 2019. Och här har vi, alltså det här är lite kul för jag har typ såhär screenat jättemycket såhär typ om en hatkommentarer, om man kan kalla det det. Alltså vi skulle typ kunna göra en hel video där jag bara går igenom alltså screenshots från där jag har fått typ hatkommentarer och sånt där. Man ska ju inte spädda på elden, jag vet det. Alltså typ att, alltså typ svara på hatkommentarer eller sånt där. Men jag kan ju tycka typ att det är lite roande ibland. Och här är det då någon som har skrivit då, inte allt tringande samtriggande samtalsämnen ni snackar om. Varför är det så viktigt att påpeka till minsta storlek och så vidare. Och då är det liksom att jag har gjort en video, en halvideo där jag säger vilken storlek jag har i kläderna. Vilket är typ efterförfrågat. Jag tror till och med att det här var ett samarbete med ett företag som har bett mig säga storleken. För att det ska... man ska kunna, alltså andra ska typ lättare kunna få hjälp med vilka storlek de ska. Och då är det någon som tycker att det är fel att jag har sagt att jag hade minsta storleken. Och sen, jag kan, ni ser ju här att jag skriver svarat också liksom att jag drömmer om att ha större storlek. Och så var det ju verkligen, alltså jag var ju, jag tyckte att jag hatade min kropp. Alltså så, jag tyckte att jag var alldeles för smal och liten och sådär. Men jag minns verkligen det, att det var ganska ofta ändå man fick höra när jag sa storleken att det var typ onödigt att nämna att jag hade storleken för att det kan vara typ triggande. Och jag fattar ju liksom typ idag varför det är triggande. Men det är ju ingenting som, det är ju, alltså det är ju, det är ingenting man kan kräva. Eller så här, det är typ, jag fattar att det kan bli triggande. Men det är ju en sån, alltså det är ju en sak som man inte kan, alltså det är ju typ så här, vissa grejer blir man triggad av bara och det finns ingenting du kan göra åt saken. Och det är liksom absolut inte mitt ansvar om du blir triggad av vilken storlek jag har på mig. För att det, det, annars kan man ju typ undvika, man kan ju inte säga kalorier till exempel. Om jag någon gång skulle få för mig att göra en video där jag visar laga mat typ, då behöver inte jag kanske nämna kalorierna. Men att en video liksom där jag visar upp kläder och där jag säger vilken storlek jag har är ju liksom, är inte, det ska jag kunna, det är ingenting jag typ kan undvika. Eller kan jag ju, men alltså gud, jag är så dålig på att förklara och jag typ orkar inte det här, okej. Men ni fattar ju typ grejen, att det var så här, det är typ fel att ta ifrån mig att jag inte ska kunna få ge min storlek för att typ hjälpa folk när jag gör en halv video. Och typ företag som då ofta kanske säger till att man ska skriva storleken och så vidare. Så det var bara lite såhär, vissa grejer är ju typ, ja, helt ologiska. Alltså varför man får skit för. Ja. Men hörni, nu måste jag åka och hämta Johanna. Och vi ska på bio. Så att vi, jag satt över allting för den här videon. Alltså jag har suttit och filmat nu i 45 minuter. Vi får se hur lång den här videon blir. Men det känns som att jag mest typ har suttit och liksom scrollat efter, letat efter liksom bilder och sånt här. Så att det har väl tagit sin lilla tid. Jag vill i alla fall bara säga tack så mycket för att ni har kollat. Jag tyckte att detta var en ganska rolig videoidé att göra. Jag hade, ska dock försöka typ förbereda lite bättre till nästa gång så att jag inte behöver sitta i videon och scrolla. För nu blev det ju typ så här väldigt så här spontant. Men jag kan i nästa video, om ni vill ha någon mer sån här, förbereda bättre så att jag inte behöver sitta och scrolla så här länge. Och att det blir lite mer ändå roliga grejer. För att alltså typ så här, vissa grejer är typ, alltså en bild på mitt öga, hur kul är det? Alltså vem vill se det? Typ så att vi kan, men vi kan se. Det var i alla fall allt på den här videon. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så här ses vi i nästa video. Hejdå.